Tyvärr så är det bara att konstatera att vi nu lever i ett samhälle med massövervakning. Visst, det kommer att komma nya förslag om övervakning och de ska vi naturligtvis bekämpa. Men på det stora hela taget så är det bara att inse att massövervakningen är här nu. Därför gäller det att gå över till plan B. Plan B innebär att vi inte bara ska bekämpa nya förslag till övervakning, utan att vi måste börja skärskåda och granska den övervakning som redan finns på plats. Vi måste se till att den inte missbrukas. Att den inte används för att kränka våra medborgerliga fri- och rättigheter. Att den inte används för att kränka enskilda människors rätt till privatliv. Att den inte används för övergrepp mot enskilda individer eller grupper av individer. Det här, det kan vi göra på många sätt, men det krävs att alla är med. Nätaktivister, medborgarrättsaktivister, grävande journalister, medborgarjournalister, bloggare, visselblåsare. Ja, alla måste vara med i det här arbetet. För nu gäller det att se till att systemen inte missbrukas. De finns på plats, de är lätta att missbruka och nu gäller det att rikta allt ljus på detta. Det är plan B. Och du följer utvecklingen på 50 juli-stiftelsens blogg.